planen. Ibrahim Hussein som ju spelar en sån avgörande roll i den första matchen. Han är inte alltså inte med här idag för en illa planerad, det måste sägas rent ut, en riktigt usel timing på den soltrippen till Spanien. Ja, så är det. Vi ska inte vänta älta den mer. Han är inte här idag. Han kan inte göra någonting. Vi kan Jonathan Berkett och Jens Olsson med bollen där. En skickade iväg sin första passning helt utan adress, vad jag kunde se. Anton Kring, nummer 7, lagkapten i Bollnäs. Tacksamt nog tillbaka i spel, fick ju linka av den första matchen. Men tror att det ska hålla för den här matchen, vi får se hur det går. Hamoud Hussein fixar en frispark och Hamoud Hussein är en spelare som behöver komma in och bli en viktig del av Bollnäs spel. Var inte riktigt inne i matchen tyckte jag i senast. Ja, den går fram till Hamoud Hussein. Hemmalagets starka försvar reder ut det där. Det här är ju ett lag som bara släppte in 20 mål i grundserien. Som höll nollan 10 tillfällen. Vittnar om en mycket, mycket stark defensiv. Det är svårt att hitta på hörnet där borta nu, men vi har ett inkast för bollen i varje fall. Står och se här hur Vigbyholm tänker lägga upp sin taktik. Var ju som sagt satsade på en väldigt hög press med moment av något som nästan liknade en blitz i amerikansk fotboll, om ni är bekant med den sporten, när alla i det försvarande laget går till attack mot quarterbacken utan att bry sig om så många andra. Lite så kändes det ibland när Vigbyholm gick på bollförare tidigt. En order som uppenbarligen har gått ut till spelarna i det röda laget. Känns det här på start i varje fall att det är lite mer avvaktande sett till en full fart framåt fotboll vi såg de första minuterna uppe på Solrosen. Ja, det stämmer. Jag tänkte också på det. Märker att det är mer som gäller nu. Det är lite mer eftertänksamt. Lite mer att känna sig för. Petter Andersson hittar inte fram med den. Anders Alsing i Bollnäs mål kan ta hand om bollen. Vi har spelat 3 minuter av det här kvaldramat på Hägernäs IP. Inga direkta chanser än, en lite avvaktande start. Oskar Lindsmy vinner boll. Abel Abraham. Och sen kommer in lite bättre i den här matchen. Hade det lite jobbigt i första halvlek i den första. Mohamed Dirawi ska styra mycket. Samuel Östlund med bollen då. Ja, inte där förstås. Det var det Gulad Hassan som inte kom så långt, som alltså startar här i matchen, började på bänken senast. Det är ganska hyggligt med folk här på Hägernäs IP. Inte kanske någon rejäl publikstorm, men det är fullt på de här utspridda bänkarna med sina röda stolsitsar. Det är klart att sett i ett bredare perspektiv i Stockholm och Storstockholm så är kanske ett kval till division 2 inte det största i fotbollsvärlden, inte stort på samma sätt som
det är för oss i Hälsingland. Och här går det undan. Samuel! Samuel Östlund får den första superläget i matchen. Ja, det gick det undan. Se vad de är giftiga de här alltså. Och där var det... Hängde det onekligen ett tidigt mål i luften. Han lägger ju bollen förbi Alsing, men också förbi bortre stolpen. Alsing kommer ju ut bra där och stör tillräckligt mycket för att han inte ska hitta den där luckan då. Och där var det ju en lite oroväckande tecken kanske hur Viktor Roos inte alls hängde med i den uppväxlingen när Östlund satte fart. Superläge tidigt i matchen. Lyckligtvis för Bollnäs då inget mål. Löser ju Bollnäs pressen ganska fint ändå, måste man ju säga. Det är också ett fysiskt tufft lag här. En kvick och teknisk lirare som Dilda Setting får vara beredd på att åka på en hel del stryk här på Hägernäs IP. Det är han nog beredd att ta också, 17-åringen. Ja, det var en del fräna dueller även sist. Liksom. Det är, man spar inte på särskilt mycket. Titta på upprinnelsen till den här chansen. Det är ju en jättefin boll framåt. Han kommer ju som ett tåg där, Samuel Östlund. Och det är ju bara på håret att det där nollan är intakt. Och nu frispark Bollnäs då. Hamoud Hussein stark kliver in där. Får med sig fast situation för Bollnäs. Det är ju fint. Bra läge här, Peter, att kunna hitta på någonting. Här tror jag, och det gör ju Bollnäs mycket riktigt. Tar det här på största allvar. Flyttar in i box. Skapar en situation. Har Anton Kring där inne. Bra på huvudet. Den går på helt fel yta. Enkelt bortnickat. Gäller det för Viktor Roos att ta sig tillbaka till sin defensiva position. Jag önskar lite mer kvalitet i de där lägena kanske på inläggen. Fin vändning. Oskar Lindsbö, bra tänkt. Det är precis den där typen av djupledsbollar som man ska skicka fram på Dilda Setin. Han är snabbare än de flesta här. Oh, boy, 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 boy. Där var det nära igen då. Anders Alsing har börjat bra. Kändes lite grann som en ganska onödig chans. Det är kladd med bollen där bak och det ger ju den där öppningen då. Det var väl Gulad Hassan som var där. Ja, efter en lite trevande start där Bollnäs kände som att de ville sätta sig lite i förarsätet, så har vi ju en tendens här som vi känner igen från Solrosens IP, där Vigbyholm är lite hetare, lite spetsigare.
har ju de här, vi har snart spelat i 10 minuter och vi kan notera två rejäla målchanser, båda för Vigbyholm, och vi har inte ens något läge som har doftat chans för Bollnäs än. Men det kanske mest intressanta att det står fortfarande 0-0 på tavlan. Och positivt för Bollnäs också att Anders Alsing har fått stärka sitt självförtroende redan här under de inledande minuterna. I synnerhet med den här senaste fotparaden då. Känner nog att han redan är inne i den här matchen. Och så har vi Dilda Sätti in. Fullt språng. Han kommer att vinna den bollen. Nej, det trodde jag han skulle göra, men det gjorde han inte. Han är väldigt duktig, Kevin Lund, på att läsa spelet. Det visar han även på Solrosen när han förnekade Kristoffer Lindberg sina mål i sina frilägen. Det hade ju att göra med att Vigbyholms offensive målvakt var så bra med i spelet och kom ut och blockerade bort de avslutsvinklar som fanns. Djup boll för Abel Abraham. Okej inlägg, men det är klart att om det går mot Dilda Sättin så ligger väl inte hans specialkompetens i att nicka. Och här har vi en situation som leder till matchens första varning då. Gulad Hassan. En konstig grej, det känns som att Borg kliver in och knuffar undan Vigbyholmsspelaren. Så ja, får han frisparken med sig, så blir det gult kort på Hassan också. Det var lite märkligt faktiskt. Jag kunde inte heller riktigt se något annat än att jag trodde det var en sån här rutinmässig frispark för hemmalaget. Men det var alltså inte. Snarare ett intressant läge för Bollnäs. Här skulle man såklart ha haft någon av bröderna Dido Hussein som la av under vårsäsongen redan efter att ha gjort 10 mål. Några fina frisparkar. Lillebror Ibra Hussein, också väldigt bra i de här lägena. Men som sagt, de är inte med här och kan påverka någonting, så att vi ska hålla oss till det som faktiskt är det som är på plats. Och nu händer det någonting här när Elias Borg är ute och pratar med Tobbe Nilsson om det är någon. Han får inte ha den där. Han har fått blod på tröjan, ska jag tro. Kan det vara så? Så han är tvungen att byta till en ny fin vit. Okej, då har vi rätt ut det. Och vid bollen har vi Dildar Sättin. Vi har Oskar Lindsmyr. Lindsmyr som vi vet har ett bra tillslag på liggande boll. Gjort några fina mål den här säsongen. Blir det Dildar som tar den så blir det antagligen lite mer med knorr. Eller ett kort inlägg i box då, där det finns folk nu redo att trycka på. Känns som att det blir Dildar mot bortre här eller någonting. Ditåt. Nej. Ja, det är ju inte tokigt alls det där alltså. En lurig frispark av Oskar Lindsmyr. Han lägger den mot första stolpen. Kevin Lund är med på noterna dock. Hade han fått en lite vassare träff bara. Han fått lite mer fart med studsen i det här våta gräset. Så. Den går. Ska se på. Dildar Sättin hoppar över och där kommer Lindsmyr och lägger vid första stolpen, men Kevin Lund är med på det där. Ett bra försök dock. Jag tänkte, varför tar han inte bollen som ligger där, men det var tydligen ett huvud på en äldre farbror där. Lika ljus som en boll. Och Dildar, hinner han först på den? Gör han?
Nej. Åh, jösses, där var det faktiskt några riktigt heta lägen. En Dilda Sättin hinner ungefär 50-50. Det var en ganska oavgjord duell med målvakten Lund där. Och sen uppstår en situation som ger läge för Jonathan Berget är det väl som Berget får läget. Det var ett tveksamt första avslut antagligen. Han skulle kunna våga tryckt på där lite mer. Det ja, man ser på reprisen att det han liksom bara vill få den på mål ungefär. Hade han liksom gått lite hårdare mot säg höger kanten, höger kryss eller så, så kunde det mycket väl ha gått hela vägen där faktiskt. Men det var ju hela situationen och chansen var ju i upprinnelsen är ju Dilda Sättins snabbhet som leder till det. Och så har vi matchens första hörna då. Ros rensar bort den resolut ur farligt område, men Vigbyholm behåller trycket. Och så Guled Hassan där som spelar från start idag, Vigbyholm är ju en rolig spelare att titta på. Man kommer ihåg energin han skickade in i sitt lag i förra matchen när han kom in i andra halvlek. Irrationell och vägvinnande spelstil. Lite grann. Tekniker. Ja, det blev ungefär samma grej som när Dilda Sättin hoppade in för Bollnäs där i andra halvlek. Ja, men då har vi utjämnat i chanser här och vi har viss utjämning känner jag i spelet också. Det har liksom matchen har satt sig här efter en dryg kvart och känns som den är ganska jämn och lite annorlunda matchbilden vi hade. Vi hade på Solrosen där det ganska tidigt kändes som att Bollnäs hamnade i brygga. Har väl läst på läxan efter det som hände där. När regnet börjar strila här. Jag måste nog plocka fram ett paraply och skydda den tekniska utrustningen. Så gott det går. Kan jag ta över kommentering så länge Hussein då med boll. Släpper fint i Bereket och så har Borg fullt på där ute på vänsterkanten. Hussein vänder och vrider. Misslyckat inlägg dock, rakt i famnen på Kevin Lund. Ja, prognosen lovade att regnet skulle komma vid 16-tiden, men det har skyndat sig på då för att hinna till den här ödesmatchen, ödeskvalet. Vi hoppas att våra grejer ska hålla här. Ni märker väl om det blir svart i rutan. Då vet ni åtminstone vad det handlar om. Så jag säger det redan nu. Inte de mest ideala förhållandena att stå utan tak. Nej, det är Sättin i en ny duell med Kevin Lund. Men Lund har övertaget så här långt. Känns ändå som det där är en absolut gångbar metod för Bollnäs att leta efter Sättin på djupet och låta han jobba med sin snabbhet. Om inte han kommer till avslut kan det öppna sig andra lägen. Är ju en exceptionell talang det här nummer 17. 17 år är han precis som siffran på ryggen. Samuel Östlund får inte låna bollen länge. Elias Borg idag. Blandad kvalitet nu på passningsspelet. Och det är klart,
Leo, det här är ju nervigt. Måste ju onekligen kännas för spelarna där ute också vad som faktiskt står på spel här efter en hel lång säsong. Ja, någonstans så är det ju absolut. Och nu har man lite för dålig koll kanske på hur Vigbyholm, pass bred, stor, populär förening det är. Men om man tittar på Bollnäs då, som är Hälsinglands kanske, men troligtvis största fotbollsförening, har ju 600 plus någonstans aktiva i klubben. Så är ny hemmaarena byggs liksom på gamla bandyplan med konstgräs och grejer. Så det finns ju en viss annan press någonstans där att klubben ska upp en nivå till även med representationslaget. Så att det blir en naturlig del för unga talanger som spelar i pojklagen som ska ut i nationella serier och spelen och mäta sig med lite bättre klubbar. Att det blir en naturlig steg att stanna kvar i bollen och spela fotboll. Att det förhoppningsvis kan liksom inte bara vara att man tycker det är roligt att spela fotboll i Bollnäs, utan man även kanske kommer att börja kolla på lite matcher i Bollnäs när man spelar. För ska vi vara ärlig så har det varit lite skralt på publiksidan. Trots att det var en ganska succéartad säsong får man väl säga hittills. Så är det. Ska vi se på Vigbyholm om det kommer inte fram till något avslut. Oskar Lindsmy på rätt plats. Det är han ofta. Ja, Bela Abraham. Nej, Berket var det såklart. Plockar upp bollen som han själv slarvade bort. Pelle Ringström är ju en riktig sluggare, nummer 19 i Vigbyholm. Det är mycket engelsk stil över hans fotbollsspelande. Precis, Kalle Ringström, men i ordets mer positiva betydelse en riktig brunkare på planen. Behöver absolut inte vara något, får gärna lite negativ klang när man säger så, men de behövs. Behövs en balans i ett lag mellan finlir och kraftlir. Nej, det är som du säger, Leo, det vore ju naturligtvis en enormt lyft för fotbollen i södra Hälsingland generellt att få upp ett lag till jämte Hudiksvalls FF då i division 2. Jonathan Westman får sig en liten kyss av Kristoffer Lindberg i förbifarten och att säga om den frisparken. Kalle Ringström då, Abel Abraham. Han säljer sig ganska billigt där och där har Bollnäs tur. Att insticket bara går till Bollnäs försvarare som kan droppa, skicka bort bollen. Abraham vinner boll, men dålig adress på den passningen. Skeva lite här så tvärs nu här tycker jag. Mer och mer Vigbyholm. Med struktur och tryck. Petter Andersson. Hälsingen på planen i Stockholmslaget. Är lite besvärligt här just nu kan jag säga. Det blåser och regnar och jag måste försöka grejer flyger sig. Jag måste försöka att hålla den här datorn från dränkning. Om
möjligt. Petter Andersson med frisparken, han slog ju varenda en skulle jag säga i den första matchen mellan lagen. Med bra precision ofta också. Ja, en fin inläggsfot, Petter Andersson. Väl avvägda. Springer han ut och tar hörnan också. Fasta situationer kan ju bli avgörande i den här matchen. Känns som det här är tungt. Mycket riktigt. Ja, det låg lite i luften, Leo. Jag kände liksom det på mig lite grann här. Fint slagen hörna också. Bra träff. Är det Östlund som är på den där? Knoppar in den tidigare åt Vidabergsspelaren, superettan. Rutinen, Samuel Östlund. Titta på det igen då, som händer i den 26:e minuten, mitt i första halvlek. Ja, Östlund går ju upp väldigt fint, det kommer ju perfekt i ytan och där var inte Bollnäs försvarare alls med på noterna. Det måste vi säga, samtidigt ingenting för Alsing att göra i det där läget, men lite passivt kanske att han får gå upp så pass ostört på den ytan, känns inte som det bästa sortens försvarsjobb. Och vi har 1-0 till hemmalaget Vigbyholm i den 26:e minuten var väl det. Bollen är framme då med Dildar Sätter, får inte tag i bollen. Jag märker här att vi har haft lite problem med klockan i sändningen. Jag ber om ursäkt för det. Vi är alltså i den 28:e minuten. Det står 1-0 till Vigbyholms IK här på Hägernäs IP i regnet och blåsten. Och det är alltså ett liknande scenario, om inte än lika tydligt som det var i den första kvalmatchen där Bollnäs gick till paus i underläge med 1-3. Så där har vi någorlunda ordning på matchuret också. När det samtidigt börjar falla en tyngre droppar här. Nu
slänger alla i publiken upp sina medhavda paraplyer, de som har varit förståndiga nog att ta med sig dem, för nu kommer en riktig skur. Samtidigt som det är dags för en ny hörna för Vigbyholm, Petter Andersson, som ju prickade Samuel Östlunds huvud här bara för några minuter sedan för ledningsmålet. Och ja, nu gäller det för Bollnäs att hålla i hatten och se till att reda ut den här stormen. Ja, kunde ha blivit lite vasst där också. Där var Alsing bra med och boxar bort läget. Ja, Leo, vi får se. Om jag ska sköta ett kommentar lite grann, ifall du vill fixa i ordning lite grann så du får skydd på grejerna. Finns det lite papper som ligger här, eller ifall du vill sätta det så du kommer ner med paraply lite grann? Tror vi får försöka göra så, för att nu börjar det bli lite kris här. Boll på djupet där mot Axel Markart Molin. Kommer han till skott därifrån också? Det gör han inte. Boll nu till Lindsmyr. Andersson. Kan han byta kant där på Hassan? Gulled Hassan. Försöker spå en fräckes där, lyckas till hälften också ta sig förbi Borg. Och vi har inkast Vigbyholm. Och känslan just nu, sista 5-10 minuter, när man tappar lite koncepten här bakom kameran, så är väl den att man har skruvat åt trycket undan för undan mot gästerna från Hälsingland. Hemmalaget biter sig kvar på offensiv planhalva. Nej, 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 nej. Oj, ursäkta mig. Och så står vi på ett falsat, ganska slätt plåttak här. Så det är inte, man kan dratta på händerna om man har otur. Det glider. Andersson, Simon. Inne bara undan utav Ros. Det är faktiskt inte så hemskt mycket jag kan göra här, Leon. Jag hoppas att allt går väl och att vår elektriska utrustning fixar det här. Det är väl frågan om. Men vi märker väl det, som sagt. Östlund får bollen lite till skänks. Allt farligt läge där, den första nicken blir lite fel där, och det är bara precis att Alsing hinner före Samuel Östlund. Nu var det ett tag sedan vi såg Bollnäs i någon form av offensiv framstöt. Kanske Elias Borg kan rätta till det där då. Hamoud Hussein. Så när han hade hittat med ett litet instick till Dilda Settin. Ja, åtminstone en positiv offensiv tendens igen hos Bollnäs då. Att kliva på i det som numera är en jakt på ett helt nödvändigt kvitteringsmål. Vi har ju, för er som inte är helt med i förutsättningarna, 3-3 från den första kvalmatchen, vilket betyder att det här är ju då en, det är mer som en cupmatch där. Det är helt avgörande hur det slutar. Avdelning klättrar på någons rygg, klarar han sig utan där ändå, Viktor Ros. Anton Kring, har han koll på den? Så där. Och Samuel Östlund, kommer han loss? Han gör ju inte det ändå. Det var, stod Viktor Ros upp starkt i den. Ser ut att landa lite illa där, Ros. Ja, han har ju haft en hel del skadeproblem, den gode, numera rutinerade Viktor Ros. Vi har en till högerhörna då, den tredje för Vigbyholm. Som ju gjorde det första målet just när Petter Andersson slår in, och det är ju inte jättelångt borta igen.
Ja, väldigt fin kvalitet på sina hörner och inlägg, Petter Andersson. I brist på bollkalla får Alsing springa några meter extra innan han kan sätta igång spelet. Lindsmyr letar efter Kristoffer Lindberg som vinner den duellen. Skickar in bollen. Ja, det kommer ju en kvittering. Det gör ju faktiskt det. Helt plötsligt, out of the blue. Och det är Dildar Zetin. Woo, det är Dildar Zetin. Och det är Kristoffer Lindberg som ju gör det alldeles charmant när han... Och ser man till matchbilden och ser vi till det vi har sett hittills, så är det ju tämligen ologiskt egentligen att man kommer upp just nu när de har spelat så, haft sån tyngd i sitt spel, Vigbyholm. Bollen så har ju förlorat andra bollar, man har varit tvåa på det mesta liksom sista 10 minuterna i kvart. Så kommer ändå kvitteringen och det är spetsspelarna, offensiva spetsspelarna, Kristoffer Lindberg, Dildar Zetin som ligger bakom det. Starkt förarbete där från Lindberg som tar sig runt på kanten. Och sen är han inte så lätt att hålla reda på sättet när han väl kommer med fart. Nej, precis. Och, men det som är så intressant i situationen är ju att han förstår det också. Här har vi, där vinner Kristoffer Lindberg, vinner den kampen vid kanten och han skickar in en så perfekt boll. Och det Zetin kan göra är att brösta in den. Alltså han kunde ju ha valt att nicka, men han har någon form av fotbollsintelligens, den här unge talangen, som gör att han gör rätt sak i rätt situation. Och vi har alltså 1-1 i matchen och det kom ju som en blixt från en tokgrå och regntung himmel här i Täby, eller Hägernäs där vi närmare bestämt befinner oss. Ja, det ska man ju tillägga att det var inte helt självklart att hitta hit för oss heller. Nej, vi har så att säga haft en lite prövningarnas dag här kan man säga. Och nu fortsätter då med... Jag har spanat in både villaområden och tagit 3-4 varv i en och samma rondell på vägen hit. Ja, vi satte rondellrekord. Det jag har aldrig åkt så många varv i vuxen ålder i en rondell. Alltså, det var som med Monty Python vi skulle live. Ja, ja, så här är det. Nu ska vi följa det här och vi har ett nytt framstöt av Bollnäs. Ja, det var ju... Fint screenat kändes... där, ska jag säga, av Agge Bo Karlsson, mittbacken i Vigbyholm. Plockar undan Abel Abraham. Det kändes ju betydligt mer som det låg ett 2-0 i luften än en kvittering till 1-1. Men där är vi nu. Och det är klart att det här är ju väldigt stärkande för Bollnäs som kanske kan hitta... Gör han det bra igen, Dildar Zetin. Försöker sticka in bollen till Krille Lindberg där och det var nära på att det hade lyckats också. Åh, det är ett bra försök av Krille Lindberg. Lyckas man inte få någon medspelare på rulle där, det var ändå en ganska fin retur han släpper där, Lund. Ja, det hade ju varit mumma för Bollnäs om Dildar Zetin hade varit ordentligt på hugget där och hängt på fram. Men ett fint skott i flykten av Kristoffer Lindberg som tvingar Lund att släppa en retur. Lyckligtvis för Vigbyholm då, ingen Bollnäs-spelare på plats för att utnyttja det. Vi har ställningen 1-1. I minut 39 här. På ett allt mer regnigt och eländigt Hägernäs IP. Ja,
Ja, inte Petter Anderssons bästa inläggsfri spark i de här matcherna. Rätt i skopan, Anders Alsing. Hamoud Hussein som fortfarande liksom lite grann letar efter en ingång i även i den här matchen kan jag känna. Är ju bra när man väl får bollen, men man måste få honom bli lite mer delaktig. Har ju så fina fötter och spelsinne. Ja, och en sån fin... alltså han är en riktig krigare. Han är både en krigare och en tekniker. Han har fighting spirit, han har mycket på plats. Men har hamnat lite, jag vet inte riktigt om man... Titta på vilken roll han exakt har, om han har hamnat lite... Det är galet ur det perspektivet. Det låter jag vara osagt. Låter tränare Tobbe Nilsson och Stefan Hansson sköta den biten. Har ju ändå tagit Bollnäs till stora matcher den här säsongen. För det får man kalla det här. Man kvalar till Division 2. Är det någonting på gång här nere igen, Oman? Vill prata lite grann med... Zoomen, jag tror det är Simon Andersson och Dildar Settin som... Man kan vara nöjd och glad. Peter Andersson, han är nöjd. Han är jämnt nöjd och glad. Ja, Peter Andersson är... han är en härlig profil. Han har... lika stort fotbollskunnande som han har hjärta och egna idéer om saker. Tillbringade i början av säsongen i Mexiko. Abel Abraham, det är dags att kliva upp och man kan inte ligga och grubbla över vad man har missat. Den driver ut över kortlinjen då. Minuter kvar av en... ska vi säga, i alla fall ganska intressant första halvlek där. Har precis som i den första, tyckte väl också att den där var ganska mycket ute, va? Och det var den. Han drog en rövare. Han tog en rövare. Liten annan rytm i den här halvleken än det var på Solrosen där det var väldigt uppenbart och tydligt Vigbyholms halvlek som man kunde ju också utläsa av halvtidsresultatet 3-1 till Vigbyholm. Det var ju, speglade ju ganska, matchbilden ganska väl. Jag vet inte riktigt om 1-1 speglar matchbilden jätteväl här, men det är... Känslan är att ändå Bollnäs är väl mest nöjd att komma in i pausvila med det här resultatet. Så är det. Och det är ju det också ett resultat. Och det är ju det som står på tavlan är ju det som kan lyfta lag och ge inspiration till fortsättningen av matchen. Jag menar det är... Ja, försök till väggspel där. Hamoud får aldrig chansen att skjuta på Lilla Settins lilla... tillbaka spel. Känns som farligt läge varje gång Samuel Östlund får bollen rätt vänd. Ja, det är ju en... Nej, inget dåligt försök på något vis ändå. Nej, det är ju inte det. Han är ju en go-to guy, en doer, en ja, väldigt kraftfull spelartyp och det är ju väldigt på något vis så uppenbart att han kommer från en högre nivå. Alltså kommer från klassiska Åtvidabergs FF. Ralf Edströms gamla klubb. En gång i tiden en storhet, relativ storhet i svensk nationell fotboll.
Bereket gör det där bra. Hittar han fram, gör han inte. Bereket igen, vill gärna ha en frispark, får ingen. Och i samma stund ber vi en liten bön här uppe att börja faktiskt lätta lite grann nu. Regnet känns som att det blir lite ljusare. När Dilda Settin är där och hugger igen. En lite planlös boll där. Jag tror att Bollnäs försvar känner en sorts tacksamhet varje gång som inte Samuel Östlund och hans forwardskollega hans forwardskollega Markat Molin. Jag var tvungen att ta fram mina papper för att komma ihåg honom. Det är lite väldigt svårt och märkligt svårt namn att komma ihåg det där. Markat Molin. Där går. Det var en tveksam vissling, men det känns som att det är halvtid nu, va? Ja, det måste